Nu ska jag träffa en person som inte låter sig begränsas av några som helst gränser. Ett av de många exemplen på det var när han öppnade Fashion Week i en klänning helt i äkta stål. Han driver ett eget modemärke och han har vunnit Project Runway Sverige. Han verkar vara en riktigt cool snubbe som kör sitt eget race till 100%. Häng på! Köra lite? Ja, det ska jag göra. Och du kommer direkt ifrån din visning? Ja, precis. Gud. Vi haffade dig. Ja. Med andan i halsen. Verkligen. Fullt med adrenalin i kroppen. Så ja, det känns bra. Det pumpar. Ja, verkligen. Det är ju adrenalins kick. Det är helt fantastiskt. Hur gick det? Det gick ganska bra. Jag kände liksom att allt satt på plats och då får vi höra hur bra har det gått från publiken. Ja just det, hur du togs emot. Hur skulle du beskriva din nisch? Min nisch... egentligen så jag har lite mer... vad säger jag? Jag blandar ihop lite tekniska saker, lite mer vetenskapliga referenser. Och sen har jag skrädderiet i bagagen och grunderna kommer egentligen därifrån. Så sätter jag någon typ av... lite mer teknologiskt och modernt. Skulle du beskriva dig själv som en visionär? Ja, definitivt. Det skulle jag. Tänk på den här stålklänningen som öppnade Fashion Week med en gång. Och... ja, nej, men den lyckades bra. Den var verkligen, där verkligen lyckades göra den här kombinationen, du vet, att kunna teknologin komma i det klassiska. Ja. Och sen var du en av de första som 3D-printade en sko, var det inte så? Ja, jag var världsfärst faktiskt. Du var till och med först i världen. Vad är nästa grej du går att fundera på? Kravslöver. Ja, kravet är nu ganska högt, men jag måste innovera varje gång. Kan du beskriva lite grann hur du jobbar? Hur går din kreativa process till när du skapar dina kläder? Det handlar om en liten story varje gång jag vill berätta. Liksom. Och sen har vi lite olika verktyg som både liksom tiger och färger och tekniken, teknologin alltså. Och hur kan vi liksom merge ihop dem för att berätta den här storyn på de där korta minuterna. Du vann ju Project Runway också 2012 i Sverige. Vad har hänt sen dess? Ja, så gjorde jag lite samarbete med lite olika väldigt kända och liksom anrika svenska varumärken genom textil och mode. Och sen började jag känna liksom att jag behöver lansera min egen kollektion. Och så började jag visa den på modeveckan. Jag fick till och med öppna med min första visning, öppna modeveckan. Den var... ja, men det är väldigt positivt. Du var lite nervös innan. Jag var, oh ja. Men det var fantastiskt. Jag tror den gick väldigt bra. Nu i 2 år efter det har gått. Vi har fått riktigt bra positiv respons på den första kollektionen. Så det är helt otroligt. Vad är det mest spektakulära som du någonsin har gjort i kläder? Gud, de där 3D-skorna, absolut, ja. Den kollektionen var väldigt spektakulär för där hade jag väldigt mycket fria händer. Jag var student på Beckmans, du vet, man har inga ramar. Så den var mest lyckad, ja. Du som jobbar med detaljer varje dag, när du sätter dig i till exempel en bil, tänker du på alla detaljer då? Mer än vad en vanlig dödlig gör, tror du? Jag tänker faktiskt på detaljerna faktiskt, på från liksom strukturen på skinnet på liksom en bil till liksom hur liksom stolen är bekvämt eller format så att man blir kramad in liksom, och inuti den såklart utifrån är absolut ännu viktigare. Så där tänker jag faktiskt, och särskilt tänker jag ganska mycket på loggarna, hur de är liksom formade liksom, och hur liksom loggarna formar. Vilket är ditt personliga favoritplagg i garderoben? Det är kavajen. Eller snarare kostymen. Jag är en skräddare, jag är liksom kanske lite arbetsskadad. Men jag tycker det är så mycket form i den, så mycket, så väl putsade linjer och referenser i det. Det är därför jag definitivt
Ja, jag får inte kostymen är. Ja. Vi har ett litet moment här där det finns en låda på golvet. Och där är det, det här momentet heter då tre korta frågor. Uh-huh. Så att jag vill att du drar en lapp och läser den högt och sen ger ett direkt svar. Så ingen betänketid. Okej. Okay. Curling eller badminton? Badminton, definitivt. Sovmorgon eller äta när man är riktigt hungrig? Sovmorgon. Alla dagar i veckan, sovmorgon. Dansgolv eller Netflix? Dansgolv, absolut. Alla dagar i veckan. Du är en dansant man? Jag älskar att vara bland folk. Jag tror det är det roligaste att kunna vara där alla är sig själva. Ja, ah, och just det är man ju på dansgolvet. Då släpper man loss på catwalken, man liksom tar med sig dina kläder upp på dansgolvet. Och så bara släpper man loss sin egen person. Det var en bra jämförelse, dansgolv och catwalk. Ja, definitivt. Tack snälla för åkturen. Tack. Det var jättetrevligt. Tack. Och ha det så roligt ikväll nu. Tack. Och fira ordentligt. Tack. Vi ses. Tack så mycket. Hej.